Hej allihopa och varmt välkomna hit till Framtidsveckans andra dag på Campus Helsingborg. Framtidsveckan pågår som bekant på hela Lunds universitet och enkelt uttryckt så innebär den att våra forskare delar med sig av sin kunskap om en rad aktuella ämnen och frågor. Jag brukar säga att en väl fungerande demokrati också kräver väl informerade medborgare. Därför vill jag rikta ett särskilt stort tack till er forskare som ställer upp och så generöst bidrar med er tid, er kunskap och ert engagemang för att skapa ett så här, nu är jag lite partisk i frågan, men ett så fantastiskt program som vi faktiskt har i år. Tack till er. Jag vill också hälsa alla er välkomna som följer oss digitalt från hemmakontoret, arbetsplatsen, kanske från ett annat universitet, men också till er som är här i lokalen fysiskt på plats. Och innan jag lämnar över ordet till dem som ni egentligen har kommit hit för att lyssna på så ska jag dra lite praktiska förutsättningar, framförallt för er som vill ställa frågor. Vi har redan tagit emot, ska jag säga, ett gäng med frågor digitalt, men jag vill säga att vi låter forskarna dra sin presentation först och så öppnar vi därefter upp för frågor. Antingen då som ni ställer genom Q&As i Zoom eller också på Facebook. Vi har också en mick som vi låter vandra runt här i rummet helt enkelt. Och med de orden så vill jag hälsa Torleif Bramryd och Mikael Johansson från Institutionen för Service Management och tjänstevetenskap. Varmt välkomna. Tack så jättemycket Sanna. Jätteroligt naturligtvis att få vara en del av den här fantastiska framtidsveckan. Jag heter som sagt Mikael Johansson och är forskare här på Service Managements institution på Lunds universitets campus i Helsingborg. Och jag heter Torleif Bramryd och jag är professor i miljöstrategi här vid Lunds universitets campus i Helsingborg och tillhör också institutionen för Service Management och tjänstevetenskap. Vi ska prata här nu under en halvtimmes tid om hur stadsgräs kan ses som en potentiell biogasråvara här i Helsingborg. Vi har gjort en fallstudie för ungefär ett års tid sedan tillsammans med ett antal olika kollegor runt omkring. Det är bland annat kollegor på SLU i Alnarp. Det är vänner och kollegor sedan länge på Helsingborgs stadsbyggnadsförvaltning. Det är NSR, Nordvästra Skånes renhållningsbolag, och LRF kommungrupp här i Helsingborg. Och de som har finansierat den här förstudien vi kommer att diskutera kring är Urban Magma och Region Skåne. Och vi vill också ge en liten eloge till Länsstyrelsen som faktiskt har gjort en liten trevlig film om det här konceptet, den här rapporten. Och jag hoppas att den kommer in här i flödet under presentationen. Jag tänkte först prata lite grann om den forskningen som vi håller på med inom det här ämnesområdet. Vi kan säga att det Mikael och jag arbetar med kan ju karaktäriseras som hållbar stadsutveckling ur olika aspekter. Det är givetvis logistik, transporter både av gods och av personer. Här är vi inne i 2 EU-projekt för närvarande och vi har just avslutat ett projekt åt Länsstyrelsen som handlar om transport av tunga massor. Så att det är ett område där vi arbetar ganska mycket och som även då kommer in i den här presentationen lite senare. Sen har vi också tittat väldigt länge på, och jag själv tittat väldigt länge på koldioxidbalanser, klimateffekter som också har en koppling egentligen till det vi ska prata om här idag. Vi är inne också och pratar mycket om ekosystemtjänster. Och ekosystemtjänster som många känner till är ju inte bara ekologi utan det är ju en koppling egentligen mellan ekonomi, sociala funktioner, teknik och ekologi, biologi. Där är vi inne också ur ett multidisciplinärt
nivå. Vi pratar mycket om resursflöden. Det kan gälla näringsflöden, biogasresterna. När vi har rötat kan vi föra ut i jordbruket och använda som gödslingsmedel. Vi kan använda lakvatten ifrån deponier. Jag är med i ett projekt där vi tittar på återvinning av trä för att tillverka nya spånplattor. Vi pratar om att tillverka biokol ifrån trädgårdsavfall. Det är många sådana här saker som vi också är involverade i. Och sen avfallsbehandling, återvinning i stort har jag arbetat med i väldigt många år och bland annat tillsammans med Nordvästra Skånes renhållningsbolag. Och sen tittar vi också mycket på det här med stad- och landaspekterna. Ja, så den bakgrunden vi egentligen tänker förhålla oss till när vi ska presentera den här förstudien, så handlar det egentligen om att ta avstamp kring egentligen våra planetära gränser, som egentligen är inget nytt koncept, men ett väldigt spännande koncept som kommer från Stockholm Resilience Center och Johan Rockström och hans grupp. Och det här konceptet pekar ut olika miljöprocesser som skapar på olika sätt stabilitet här på jorden. Och vad som är lite oroväckande och utmanande är egentligen att den biologiska mångfalden tillsammans med biogeokemiska kretslopp är två av de faktorer, processer som vi faktiskt upplever väldigt oroväckande. Och just de här faktorerna är någonting som vi försöker belysa på ett väldigt lokalt exempel, och vi ska försöka förklara det här nu under presentationen. Det tar också avstamp sedan 10 år tillbaka när bland annat Thorleif och jag satte olika referens- och arbetsgrupper på Helsingborgs stad i Local Action Biodiversity Group och en ITCLEI-sammanhang som är egentligen ett FN-organisation för hållbar stadsplanering. Så vi kan väl kort säga att vi försöker belysa den gröna infrastrukturen i staden och se vilka tjänster som den här på olika sätt kan erbjuda. Vår fallstudie koncentrerar sig på endast 370 hektar långgräsytor. Vi kommer komma tillbaka lite kring definitionen av det. Och egentligen se hur vi kan få ett system, ett koncept där det här gräset inte bara blir en biogasråvara utan även fungerar som någon form av biogödsel och på så vis kan användas i jordbruket. Och sen någonstans där ha en insamling av hö som minskar kvävehalten, vilket gör att ängväxter kan finnas. Och det är ju så att vi har ett ganska stort nedfall av speciellt kväve i våra tätorter och i hela södra Sverige egentligen. Och har vi för mycket kväve i våra potentiella ängsmarker så är det väldigt lätt att de här kväveälskande arterna, vissa gräs, vissa örter, tillväxer och konkurrerar ut de flesta andra arter. Genom att sänka kvävehalten så får de andra arterna en bättre chans. Och då får vi en större artdiversitet, en större biologisk mångfald. Som Mikael nämnde så pratar vi mycket om kretslopp. Vi pratar mycket om balanser mellan skogs- och jordbruket, mellan våra fossila resurser, kol, olja, naturgas, mineraler som vi bryter upp och vårt samhälle. Och sen runt oss har vi ju atmosfären. Och hittills har vi haft väldigt väldigt linjära flöden. Vi har haft stora flöden av handelsgödsel, näringsämnen som vi har tagit ifrån berggrunden, som vi har tagit in i skogs- och jordbruket. Produkterna har gått in i samhället. Och vi har tyvärr missat att återföra en större del av näringsämnena tillbaka till den produktiva skogs- och jordbruksmarken. Och det är någonting som vi då i vår forskning håller på väldigt mycket med, att se vilka processer som gynnar en sådan sak. Sedan har vi ju också konstaterat det att i och med att vi har plockat upp så mycket ämnen ifrån berggrunden, speciellt fossilt härligt material, så måste vi också ha möjlighet att kunna återföra material. Och även om den politiska debatten är väldigt negativt inställd till deponier för närvarande, så menar vi att deponierna är en nödvändighet för att balansera
överskott som vi har. Och detta gäller ju i allra högsta grad enligt min mening plaster, syntetmaterial. Om vi förbränner det, vilket sker då i avfallsförbränningsanläggningar idag, så släpper vi ut ett överskott av koldioxid i atmosfären, fossilt härligt koldioxid. Vi ska återvinna detta så länge vi kan i vårt urbana samhälle, och när det inte går längre så är det bättre att lägga ner det i en deponi och därmed lagra det för kanske framtida användning när vi har en bättre teknik att kunna återvinna. Så vi ser ju lite grann deponin både som den urbana miljöns myrmark eller sjösediment, och vi ser det också som en resursbank för framtida utnyttjande genom landfill mining och liknande. När vi pratar om med biologisk behandling, och det är ju det vi fokuserar mycket på nu i det här projektet, så kan det ju ske på olika sätt. Dels att vi återför näringsämnen, antingen i fast eller flytande form. Det är kompost. Vi vet ju att vi kan ju ha en lokal kompostering hemma, trädgårdsavfallskompostering eller något liknande. Men vi har också en stor näringsresurs i form av rötrester och liknande från biogasproduktion. Vi vill också föra tillbaka mer humusämnen till marken, eftersom humusen hjälper till att hålla vatten och hålla näring. Och dessutom så är det en kolsänka som hjälper till att lagra organiskt material. En annan form av biologisk behandling som vårt projekt här fokuserar på, det är ju utvinning av biogas, som är en förnybar råvara, en förnybar resurs som kan användas både för kraftvärme och för att köra bilar och fordon av olika typer. Till och med båtar har man börjat med nu. Dessutom den biologiska behandlingen kan ju stabilisera sånt som vi vill lägga tillbaka i en deponi. Och i Tyskland och Österrike, där biologiskt behandlar man restavfallet för att det ska bli icke aktivt när man lägger ner det tillbaka det i en deponi. Och sen kan det användas för att sanera förorenade jordar och många andra saker. Så just biologin och biologiska processer har en väldigt stor användning. Och vad gör vi då för att få detta att fungera i en framtid lite bättre än vad det gör idag? Jo, då har vi ju ekonomiska stimulansmedel. Och det är ju bonus-malus-system och liknande som vi hör talas om väldigt mycket i den politiska debatten idag. Det är också att vi får en lagstiftning. Vi har en lagstiftning som idag begränsar och begränsar slöserier och gynnar en återvinning och en avfallssnål teknik. Vi har skatt på både förbränning och deponering. Vi har skatt nu på plastpåsar för att minska plastanvändning och så vidare. Och sen framförallt det viktiga, det är ju utbildning. Att nå den nya generationerna redan från dagis och uppåt. Och det är miljöpedagogik som vi är inne lite grann också på i olika sammanhang. De råvaror som vi nu pratar om idag, när vi pratar om rötning av parkavfall och organiskt material från våra urbana grönytor. Ja, det är ju för det första kan vi säga det konventionella. Det är ju att vi samlar in matavfall idag i bruna påsar i de flesta hushåll. Det materialet det blötas ju upp och sen så har man en skruvpress som pressar ut en slurry som går till en reaktorrötning. Där får man ungefär 100 kubikmeter biogas per ton material i den processen. För den går ganska snabbt och det innebär att det främst är socker, fett, stärkelse som hinner gå med i processen. Medan cellulosa och lignin kommer ut i den rötresten som då blir ett gödslingsmedel. Men jag har ju tidigare arbetat väldigt mycket tillsammans med både NSR i Helsingborg, Sysav i Malmö, Tälje återvinning i Södertälje och en rad andra avfallsbolag med att kunna utvinna biogas även ifrån restavfallet. Det vill säga det som idag går till förbränningsanläggningar. Och där har man kommit väldigt långt i USA idag.
Och även i våra försök här i Sverige såg vi att vi kunde samla upp 95% av den bildade biogasen, så vi undvek att få ut den i atmosfären. För det är viktigt, för det är ju en potent växthusgas annars. Men då är det en längre process som tar kanske ett par år. Och då kan vi få ut 250 kubikmeter biogas per ton material. Och det är eftersom även cellulosan hydrolyseras, som det heter, vill säga den bryts ner till enkla sockerarter som då de här metanbildande bakterierna kan livnära sig på. Sen har vi det som vi tror är det viktiga i detta projektet. Det är fastfasrötning. Och det planerar man och diskuterar här i Helsingborg. Det finns i Mörrum i Blekinge. Det finns i Laholm. Det finns på olika ställen i Sverige. Man har öppnat en jättestor anläggning nu i Upplandsbro utanför Stockholm med just fastfasrötning. Och då kan man ta in inte bara slurry utan lite mera, kan vi säga, fast material. Slurry är? Ja, slurry, det är när man har blandat kan vi säga, materialet med vatten så att det blir pumpbart. Så att det är matavfall, det är gräs och liknande som man har malt ner, blandat med vatten, och då kan man pumpa det i en ledning. Och då kan det gå in i de här stora reaktorerna som man har haft hittills. Men sen är det ju mycket material som inte lämpar sig för att mala ner och pumpa. Och det kan man då röta i en, som jag kallar för fastfasrötning. Det vill säga att man inte behöver pumpa omkring det. Utmärkt, då har vi lärt oss det idag. Tack så mycket. Och där är ju just jordbruksavfall, parkavfall viktigt. Och det är ju långt gräs ifrån högörtängar. Vi pratade ju inledningsvis om högörtängar vill vi ju gärna ha mer av i våra städer eftersom det är vackert. Det kommer ju dessutom att gynna det biologiska livet på ett helt annat sätt. Så när vi skördar det på hösten så kan vi använda det för biogasproduktion. Men det är också kortklippt gräs ifrån fotbollsplaner, ifrån golfbanor. Vi har ett projekt nu som vi börjar diskutera i Blekinge tillsammans med Golfförbundet där vi tittar på just möjligheten att kunna använda och utvinna resurser ifrån det gräset som man klipper. Det kan också vara ilandflytna alger och vi vet också, om vi går tillbaka till detta som jag sa, att man pressar ut den här flytande fraktionen ifrån matavfallet, så får man ju kvar en fast fraktion som bland annat består mycket av de här bruna påsarna. Det skulle man också kunna ta in i en sån här process. Då kan vi säga att vad vi gynnar genom att låta mer grönytor bli så kallat högörtängar, det är att vi får en ökad biologisk mångfald, vi får en mer differentierad insektsfauna. Och det är väldigt viktigt för att kunna pollinera, för att kunna få frön, kunna få sädesslag, för att kunna få frukt. Då måste bina pollinera och bina måste suga nektar ur blommor. Och då är det ju högörtängen väldigt, väldigt effektiv på det viset. Men högörtängen och den här gräsmarken är också viktig för att avdunsta bort vatten, avdunsta bort regnvatten och därmed motverka avdunstning. Dessutom är det en yta som lagrar upp organisk kol. Vi vet att en gräsmark lagrar mer organisk kol nere i rotsystemet än det som lagras i de stående ovanjordiska delarna av den här grönytan. Och det är långlivat kol, mycket av detta. Sen är det också ett område som är viktigt för rekreation, friluftsliv, sociala aktiviteter. Det är vackert, estetiska faktorer. Och framförallt så har vi det här med honungsproduktion som en viktig bit.
Nu har vi en lite komplicerad bild här som vi inte behöver gå in allt för mycket i detalj. Men i princip så visar den att det organiska materialet ifrån våra tätorter kan gå olika vägar. Det kan antingen, om det är avloppsburet, så går det till ett reningsverk. Vi kan producera biogas i reningsverket. Det gör vi här i Helsingborg till exempel. Och sedan så det avloppsslammet används väldigt ofta som jordförbättringsmedel. Det går inte så mycket till jordbruket idag för man är rädd för kemikalierester och medicinrester och liknande. Men väldigt ofta så går det när man ska revegetera till exempel gamla avfallsupplag och liknande. Och det går till kan man säga, parkverksamheter. Sen har vi då den insamlade maten och den går ju till den här rötningen och vi får biogas. Och sedan så har vi restavfallet som då idag tyvärr väldigt mycket går till förbränning, men där vi och miljömyndigheterna vill minska förbränningen så mycket som möjligt genom att återvinna mer. Och sen har vi flödet till deponin där vi utvinner biogas ifrån organiskt material. Och det har tyvärr då minskat. Men det ökar ju i andra delar av världen, i USA, Brasilien och Australien satsar man mycket på den tekniken. Yes. Då är det ju som så att vi har identifierat de här 370 hektar av olika sorters ytor, grönytor i Helsingborg. Och på något sätt så leker vi med tanken att de av någon anledning behöver samla in den här råvaran på något sätt. Och då kan man fundera kring hur man rent praktiskt och enklast gör det. Ja, det är inte så himla enkelt alla gånger. Det finns många olika fina maskiner och tekniska möjligheter. Men det kräver mycket fokus på logistiken. De ytor vi har identifierat har i dagsläget en skötselplan på att man klipper dem någonstans mellan 1 till 4 gånger om året, som det är idag. Och själva hanteringen av det här klippta gräset är att antingen låter man det helt enkelt ligga kvar eller att man tar bort det. De områdena som vi har identifierat är högvuxen gräsyta, ängsmark som Thorleif nämnde och även gång- och cykelväg och vägkantsområden som man också lätt i sammanhanget kan glömma bort. Och väldigt liten del slåttermark här i kommunen. Det som är en stor utmaning när vi skördar den här råvaran är att det kan vara kontaminerat. Det kan vara allt från glasflaskor, burkar, hundträck, mycket som kan komplicera den fortsatta processen och det är där den stora utmaningen kommer just med mottagningsanläggningarnas förväntade råvara. Men det finns möjlighet i olika grader här som ni ser på bilderna att samla in det på ett ganska effektivt sätt. Sen är ju frågan, vilket vi tyvärr inte hann identifiera här, hur vi gör detta på ett så klimat- och miljöneutralt sätt som möjligt. Behöver vi en eventuell mellanlagringsstation eller behöver man göra precis som man gör med dagens sophanteringsbilar, att man kör en rutt för att samla upp och sen kör till mottagningsanläggningen. Där är lite food for thoughts som vi jättegärna vill undersöka vidare kring. Thorleif nämnde om dessa ytors förträffliga ekosystemtjänstpotential och man kan egentligen säga att det här med ekosystemtjänster är egentligen det som naturen egentligen gratis ger oss i vårt samhälle på olika sätt. Så det är ett samspel mellan våra ekosystem och vårt sociala välbefinnande samhälle. Och det vi har identifierat i det här projektet är att vi har den här naturliga strukturen i form av de här stads- eller långgräsytorna som på något sätt blir en funktion. Thorleif nämnde det, det kan vara rent estetiskt välbefinnande. Men det kan också vara olika former av koldioxidsänk, att det finns liksom en funktion kopplat till de här grön- och gräsytorna. Sen någonstans sker det en transformering där det blir en tjänst. Och det var också som Thorleif nämnde, det kan vara allt från översvämningsskydd,
pollinering, men också den här biogas eller biomassan som vi på något sätt vill se en potential i. Nyttan uppstår på de här grönytorna när vi får ett bidrag till vårt eget välbefinnande, till vår egen hälsa. Men det kan också vara de här temperaturreglerande funktionerna. Att man helt enkelt har en cooling-effekt i urbana miljöer. Och sen värdet, ja det är ju helt enkelt när vi faktiskt får den här resursen i form av biogas som vi på något sätt kan förädla eller sälja i form av drivmedel. Men det kan också vara att vi ersätter någonting som vi hade behövt bygga. Det kan vara dyra tekniska dagvattenhanteringssystem eller på olika sätt dyra kostnader som vi kanske behöver göra i många städer där vi faktiskt har hård gjord infrastruktur till stora delar. Så där har vi en väldigt stort värde i att bevara och utveckla de här gröna områdena. Och det vi har identifierat, men dock inte i den här förstudien kunnat mäta, är egentligen att vi har en stor andel olika ekosystemtjänster beroende på om vi fokuserar på de försörjande ekosystemtjänsterna, reglerande, stödjande eller de kulturella. Så vi kan liksom se en jättestor mervärde av att arbeta med och inte mot naturen i våra urbana miljöer. Det som är knäckfrågan är hur det rent organisatoriskt och rent tekniskt kommer att se ut framöver för att göra den här insamlingslogistiken och vem som kommer äga det här systemet. Vi har ju pratat nu mycket om biogasen och biogasen är ju, kan vi säga, det primära som vi utvinner genom den här rötningsprocessen. Det kan användas då för att ge oss energi, antingen elenergi, kraft eller så kan det ge oss värmeenergi. Men det kan också köra bilar. Men sen har vi en annan resurs som man väldigt ofta glömmer, men som jag vet att Lantbruksuniversitetet tycker ju egentligen, och LRF, även Lantbrukarnas riksförbund, tycker att det är nästan den resursen som är den allra viktigaste. Och det är ju den rötresten vi får kvar. För det är ju med hjälp av den som vi för tillbaka näringsämnen, så som vi sa i den här inledande bilden, ifrån samhället till skogs- och jordbruket. Och det är ju också den som har så många fördelar när den används i jordbruket. Den ökar markens vatten- och näringshållande förmåga. Näringsämnena komplexbindes, alltså fästes med lite lösare bindningar till de här organiska partiklarna och gör att de inte tvättas ut lika lätt. Vatten håller kvar så den blir mindre torkkänslig om vi har mer organiskt material. Och sedan så är det ju också en tillförsel av långlivat organiskt material som ju gör att det blir en kolsänka. Det vill säga att vi lagrar upp långsiktigt koldioxid i den här rötresten som då går ut till jordbruket. Och sen får vi också en levande mark i och med att mikroorganismerna lever ju på det här materialet och populationen av mikroorganismer tillväxer, och det gör också att de finns till hands när de döda resterna ifrån jordbruket, det vill säga halm och liknande, plöjs ner. Då finns mikroorganismerna närvarande som kan börja äta och bryta ner tills det är dags att så nästa vår. Och sen kan man ju då säga att det gynnar nedbrytningsprocessen i stort. Och vi vet att nedbrytningsprocessen beror ju väldigt mycket på kvoterna mellan olika näringsämnen. Alltså kol-kvävekvoten, kol-fosforkvoten, fosfor-kvävekvot och liknande. Och i och med att vi tillför de här näringsämnena så får vi en gynnsammare förhållande mellan det organiska materialet som ska brytas ner och de näringsämnena behövs för att de här små arbetarna, det vill säga mikroorganismerna, ska klara av det. Så att det har många väldigt viktiga funktioner, den här rötresten, när vi cirkulerar den. Yes, så nu ska vi försöka oss på att avrunda och hålla tidsplanen.
Och då tänker vi som så att ställa en fråga här som är väldigt svår att svara på. Kanske få ett snabbt svar här i chatten. Men hur långt kan man tänka sig att en gasbil kan köra på av ungefär 1 hektar stads- eller långgräs? 1000 mil. Och hur många gasbilar per år har vi då identifierat i den här förstudien som kan drivas från de här 370 hektar stadsgräsyta? 250 gasbilar. Och som Thorleif har nämnt här, vi kan ju faktiskt också konvertera det till eldrift och då kan vi faktiskt köra lite längre. Och vi kan faktiskt tillgodose lite fler bilar om vi konverterar det till eldrift. Så den absolut crash course i slutsatser handlar om att vi har en jättepotential när det gäller lokalproducerad energiråvara. Och vi har identifierat schablonmässigt att i ett region, alltså i ett Skåneperspektiv, så skulle vi faktiskt kunna få upp till 5-7 gånger större effekt. Alltså tillgodose 1500 gasbilar. Och förutsättningarna handlar, precis som vi säger, vi måste få en organisation. Det är någon som måste äga den här frågan. Vi måste se en marknad, vi måste se en hållbar affärsmodell kopplat till detta. Det har vi inte identifierat riktigt. Vi bara ser att vi har en utmaning framför oss för att få det här konceptet att fungera. Samverkan är jätteviktig, har vi också konstaterat, framförallt kring de som faktiskt ska ta emot den här råvaran, att man är lite mer lyhörd om vad det är som förväntas där innehålla. Och mervärdet har vi pratat om i form av alla de här olika ekosystemtjänsterna som den gröna infrastrukturen för en hållbar samhällsplanering faktiskt kan innebära. Där tackar vi för oss. Ja, tack så mycket. Fantastiskt. Då är vi öppna för frågor. Underbart, och det har redan trillat in och jag vill verkligen tacka er för ett samtal som gör att man ser på stadens gräs på ett helt nytt sätt, skulle jag vilja säga. Jag blir väldigt intresserad av den här sortens organisation. Jag förstår ju att ett samhälle måste hitta någon form av samverkan, som ni säger, för att organisera. Hur kan vi bara tänka lite, hur skulle det kunna se ut? Ja, för det första så handlar det om att aktörerna på något sätt behöver mötas. Vi måste veta vad som förväntas. Staden har ett ansvar med drift, service och underhåll på de här grönytorna och sen har vi de här mottagningsanläggningarna. Sen någonstans däremellan så har vi ju kanske kommersiella aktörer som på olika sätt kör upp och samlar in det här och klipper långgräset. Så det är många aktörer som på olika sätt måste samverka. Och i samband med den här förstunden så hade vi superstimulerande och jätteroliga workshops där vi försökte på olika sätt möta för att förstå varandra helt enkelt. Och det blev ännu fler frågor än vad vi fann svar. Så det finns verkligen en potential till förbättring. Men det är väldigt svårt som sagt. Jag ska inte säga kanske nytt koncept, ja det är det kanske, men det handlar om att finna den här affärsmodellen. Vad gör den också ekonomisk nytta? De ekologiska, miljömässiga nyttorna har vi ju identifierat som är väldigt stora. Men det måste ju få någon form av ekonomi och hållbarhet, långsiktighet i detta. Finns ett liknande projekt någon annanstans i Sverige eller internationellt? Rent motsvarande så är SLU, våra kollegor på SLU, väldigt framgångsrika och de har fokuserat mycket på det här som längs vägar, att samla in, framförallt har de här projekt i Öland där de har sett framgångsrika resultat. Och även nere i Trelleborgstrakten. Man har ju en sån här rötningsanläggning nere utanför Trelleborg och där har man bland annat försökt sig på att röta vägkantsgräs. Man har även gjort gräs från vägkant. Vägkantsgräs? Ja. Och vi har ju även en annan anläggning som ligger uppe på Söderåsen där man också har gjort en del försök. Och det har skett på
på fler ställen, men vi kan väl säga att det passar ju väldigt bra i jordbruksområden som Skåne, där vi redan har en grundresurs i form av kan vi säga jordbruksavfall att föra in i de här rötningsanläggningarna. Och då hittills, eftersom vi inte har fått det här systemet att fungera som Mikael pratar om, så har vi inte de mängderna, utan vi får så att säga leverera in dem till redan befintliga anläggningar. Men det är ju det som man nu planerar att bygga, nya anläggningar som då också kan ta mer ifrån det kommunala avfallet. Jag kan nämna att det här är många som tycker är intressant. Jag hade några LTH-studenter som läste miljövetenskap på högskoleingenjörsutbildningen här i Helsingborg som gjorde ett projektarbete just om insamlingen. Och de var ju då blivande logistiker och de räknade lite grann rent både ekonomiskt och energimässigt när det gäller utsläpp från de här transporterna. Och det är väldigt intressanta saker som kommer fram. Som det är när olika discipliner möts och arbetar tillsammans. Jag kommer snart gå in på våra tittares frågor här, men jag skulle först bara jag är väldigt intresserad av de här deponierna och den kontroversiella frågan som finns. Och du nämnde Tyskland här. Finns det något annat land där man jobbar framgångsrikt med deponi? Det landet där man är mest framgångsrika, det är USA och Kanada. Och där har man ju kommit upp nu och ställer krav på nya anläggningar att man ska samla upp nästan all producerad biogas. Man samlar ju upp idag i moderna amerikanska anläggningar 95-96% av den bildade biogasen. Vi kom ju fram till samma resultat i våra testcellsförsök i Malmö, Sysav och NSR i Helsingborg och även Upplandsbro, alltså Högbytorp, Ragn-Sells anläggning uppe i Stockholm. Där fick vi också väldigt höga siffror. Men man kan säga att Filborna har man gjort mätningar. Där samlar man upp i snitt mellan 73 och 75% av den bildade biogasen från hela området. Så har jag då gått igenom litteratur från USA. Jag har bland annat pratat med EU. Och EU säger att det finns en tumregel som säger att om man samlar upp mer än mellan 62 och 65% av biogasen som produceras, då är deponin som kolsänka som lagrar organiskt material övervägande positiv. Men släpper man ut mer än biogas, då är den negativ, eftersom då är ju metanen en väldigt kraftig växthusgas. Jag förstår. Så att det är en avvägning, och jag skulle vilja säga det som ekolog i botten, att jag tror att det är fel att som man håller på att göra i Europa, säger att vi ska överhuvudtaget inte ha några deponier. Jag tror det är bättre att lära sig att hantera deponin, för det finns så många andra funktioner som vi behöver i deponin, det vill säga att lägga tillbaka överskott, lägga tillbaka sånt som vi idag inte kan utnyttja men som vi kanske kan använda i framtiden. Och det är många som börjar kalla deponin för en resursbank nu. Och där är USA i framkant. Australien börjar bli ganska duktiga också. Och jag tänker att just frågan om deponier kommer vi kanske behöva återkomma till i ett eget seminarium, för den är ganska bred och det finns olika åsikter om hur man kan tänka kring det. Och vi kommer gå in på frågorna nu lite bredare, och jag vill också säga till er som följer oss där hemma att ställ gärna frågorna. Cecilia här tar hand om dem. Och de frågorna som har kommit in här innan vi drog igång och sände idag var följande. Vad menas med ett överskott från ängsmarker, helt enkelt? Vi menar att vi vill ha mer ängsytor i våra tätorter, och det innebär att de kommer att producera mer och mer biomassa som man inte kan ta hand om lokalt inne i staden. Och det är ju den massan då som vi tänker oss att man ska föra till den här rötningsanläggningen. Så vi vill ha fler ytor som går upp ifrån att vara kortklippta ytor till att bli vackra blomsterängar.
Sen finns det ju negativa aspekter med detta, och det kanske man i ärlighetens namn ska säga, att det vill till att man inte låter dem stå och vissna allt för länge på hösten, för då kan det bli en brandfara. Vi kan börja få gräsbränder och det finns andra problem, att det kan gömma sig råttor och så vidare. Så jag menar, det är liksom inte bara att säga nu låter vi alla ytorna gå upp till högörtängar, utan man måste ju liksom följa upp det här lite mera kontrollerat. Och sen behöver vi kortklippta ytor för bollspel, fotbollsspelare, som barn som vill leka, sociala ytor. Så jag menar, vi pratar inte om att 100% ska bli högörtänger, utan det är då vissa. Och det finns som sagt en film som vi kommer att lägga ut så att ni alla kan få ta del av, som visar lite grann exempel och lite grann åsikter, både från stadsbyggnadsförvaltningen i Helsingborg, ifrån forskare, ifrån SLU, från LRF, och hur de ser på detta. Mycket bra svar, Thorleif. Tack så mycket. Då tar vi nästa fråga till dig, Mikael. Behövs inte fler ängar till pollinatörer? Ja, det är egentligen det som Thorleif nämnde här. Ja. Det går ju hand i hand, och där har vi brottats många av våra projektmöten, kan vi vara helt ärliga att säga. För det är alltid en baksida av ett eventuellt mynt. Handlar det om estetiska miljöer och grönområden, eller handlar det om de här mötesplatserna, och på något sätt hur kan vi förhålla oss? Och där har vi egentligen inget riktigt svar. De ytorna en gång som vi identifierat, det är inte alla grönytor i Helsingborgs stads område. Det vill vi också vara väldigt tydliga med att säga. Men det är egentligen ytor som vi skulle kunna bedöma att vi har en potential att göra den här processen mer levande. Så att, men självklart, pollination är ju en av våra grundförutsättningar för att överhuvudtaget ha de här ekosystemtjänsterna. Så naturligtvis så är det ju någonting som vi absolut inte bara vill skörda bort. Väldigt, väldigt intressant avvägning. Ett ämne för framtida forskning. Yes. Kanske. Vi går vidare här. Jag tittar på Sissi där, men det är lugnt i chatten. Allting görs, nu kommer en lite lång fråga här. Allting görs för att hålla igång förbränningsmotorer med sin dåliga verkningsgrad och skadliga avgaser, istället för att använda gasen i kraftvärmeverk med effektiv avgasrening och hög verkningsgrad och få både el- och fjärrvärme. Och då tänker jag, Thorleif, du kanske kan reflektera lite över detta. Jag kan börja, och så kan vår mobilitetsexpert Mikael ta vid sen. Jo, men det är så att det är helt klart att man ska kunna använder biogas för kraftvärmeproduktion. Man använder det även i tekniska processer. Cadburys kakor i England tillverkas av biogas, av deponigas. Man försörjde Hässleholms sjukhus under en period med deponigas. Alltså det finns ju många sådana här lokala möjligheter. Men vi har ett behov idag av att ha ett brett spektrum av drivmedelsresurser. Vi kan inte enbart förlita oss på el, inte enbart på biogas. Vi ser ju på våra bussar här i Skåne. Vi har cirka 2000 bussar i Skånetrafikens regi. Om alla de skulle köra på biogas så skulle vi behöva i princip all biogas som producerades i hela Sverige. Det är ju därför man har den här paletten av olika drivmedel. Sen måste man ju ha lite kritik mot den här överföringen till el, för att vi kan inte garantera att elen är fossilfri. Som vi nämnde, avfallsförbränningen, av den rökgaserna som går ut från en avfallsförbränningsanläggning, så är ungefär 50% av fossilt ursprung på grund av all plast, nylon, syntetmaterial, syntetgummi och så vidare. Det är inte då el producerad från avfallsförbränning, inte fossilfri. Dessutom när vi har en hög produktion eller stort behov av el, så importerar vi från Östeuropa, från Polen, från Tyskland. Mycket av den elen är baserad på kolkraft. Så att ju mer el vi behöver, desto större risk är det att vi måste plocka in fossil el eller fossilbaserad el från andra ställen. Vi har tyvärr en överföringskapacitet brist på att ta el
ifrån norra Sverige, där man har en väldigt hög produktion av elkraft, än så länge ner till södra Sverige. Och det innebär att vi i större utsträckning importerar än att vi tar den nordsvenska elen för närvarande. Så det är en komplex fråga och svaret är att vi behöver både det ena och det andra. Och då att använda biogas har ju, som vi precis har berättat om här, en nedströmseffekt. Det vill säga att vi tar hand om vårt organiska avfall och får ekonomi i att hantera det på ett sätt att vi kan få det tillbaka till jordbruket. Så att vi får inte glömma hela livscykelanalysen. Det är någonting som både Mikael och jag arbetar mycket med i våra projekt, livscykelanalyser. Och då tittar man liksom inte bara snävt på en sak utan på en hel process. Jag vet inte, Mikael, du kan väl... Ja, du har ju helt rätt i det du säger, att vi ofta rent generellt så tänker vi att det ska vara 100% elfordon eller 100% biogas, men den är, som Thorleif indikerar, betydligt mer komplex än så. Och det jag kom fram till min licentiat som fokuserade just till det här med miljöanpassade drivmedel handlade om att respektive regioner har unika förutsättningar med den potentialen, råvaran som finns på den platsen. Det kanske ser ut på ett sätt i Skåne, det kan se på ett helt annat sätt uppe i Värmland. Så det är beroende på vad man väljer. Utmaningen vi har är att vi har årligen mer transportkilometer, vilket kräver ett ökat behov. Även om vi har mer bränslesnåla fordon så kör vi på totalen desto mer. Och då har vi det här ständiga behovet av att behöva mer drivmedel. Oavsett om det är till vår elbil eller om det är gasbilen eller om det är vår dieselbil, så handlar det om att vi kör mer och mer konstant. Och det är det som är utmaningen. Fler bilar, mer produktion av någonting någon annanstans. Så det är en väldigt komplicerad fråga, komplex sådan. Jag måste tillägga det Mikael säger. Vi menar ju att det stora problemet med en växande biltrafik är inte huvudsakligen utsläppen utan det är ytbehovet. Och då är vi inne på konflikter med ekosystemtjänster. Vi i våra projekt som vi nu håller på med, vi håller på att starta upp ett par nya projekt där vi tittar på och hjälper städer och bostadsområden att kunna minska parkeringsnormen, det vill säga antalet parkeringsplatser per hushåll. Det är en intressant funktion, för även om vi kör biogasbil eller elbil så fyller vi upp gatorna precis lika mycket, tar lika stora potentiella grönytor i anspråk. Så att det är ett ganska komplicerat det här som... Jag vill bara flika in där, för nu är vi inne på min doktorsavhandling så att jag ska försöka hålla mig kort. Men ännu ett lokalt exempel. Vi identifierade 10 olika städer i Sverige och såg egentligen på hur transportutvecklingen såg ut, och alla städer, vilket inte var en rocket science i sig, hade betydligt fler bilar de senaste 15 åren. Och i Helsingborg så var det bara 10 000 fler fordon den senaste 15-årsperioden, och det kan inte behöva tänka så mycket, men ytmässigt som Thorleif indikerar är ju faktiskt en parkeringsvolym motsvarande 27 Olympia fotbollsplaner. Och det är alltså den lokala fotbollsplanen här i Helsingborg. Precis. Ja. Och exakt samma mått, 7140 kvadratmeter som Friends Arena i Stockholm. Men det krävs ett behov, och nu säger jag inte att vi har byggt 27 fotbollsplaners parkeringsyta, men det är det behovet som bilen, oavsett drivmedel, behöver stå parkerad på någon gång under dygnet. Ska vi sätta de här bilarna i en lång kö så spelar det ingen roll än en gång om det är en elbil eller en gasbil eller en dieselbil för den delen, men vi har en kö från Helsingborg upp till Göteborg. Så att vi har utmaningar, och det är det vi lite indikerar, att för att tillgodose det här transportkilometerarbete som ständigt ökar så måste vi hitta olika former, vi måste hitta nya råvaror för att tillgodose det. Om vi inte kan bryta trenden med olika överflyttning, delningstjänster, ett ökat kollektivtrafikåkande och så vidare. Men det kräver ändå, varje resa kostar energi någonstans i systemet. Och det är också kopplat till klimataspekter, även ytan. Eftersom om ytan inte hade blivit asfalterad så hade den innehållit och lagrat upp organisk kol
både i markens humusskikt och i den växande vegetationen. Så jag menar även ytan är klimatrelaterad, inte bara bränslet. Och som ni märker här idag så får vi långt ifrån alla svar, men det kanske då, tänker jag, universitetet är som allra bäst, att man lyssnar på någon som kanske väcker ännu fler frågor än vad man egentligen visste att man hade när man kom dit. Jag kommer ta den sista frågan nu innan vi rundar av, och den lyder så här. Biogas ska reserveras för lantbrukets traktorer och motorredskap, och om det blir över till tyngre trafik. Vad kan man tänka om det? Mikael ville att jag skulle börja. Ja, såg du putta lite där, ja. Ja, Mikael får ordet sen. Jag tänkte bara säga det att den utvecklingen sker ju redan idag. Att man har tagit fram traktorer och liknande som kan köra på biogas. Det finns teknik. Jag har varit på studiebesök i Österrike där man har gårdsnära rötning. Vi har en del försök även utanför Helsingborg med gårdsnära rötning. Men den allra mesta rötningen för att det ska bli ekonomi i det och bli tekniskt fullvärdigt kräver lite större anläggningar. Och då behöver man mer material. Och då kan det till och med vara så, vilket det i många fall är, att den mesta råvaran kommer ifrån tätorterna. Så att det ena utesluter inte det andra, men vi vill producera så mycket biogas att vi både kan försörja lantbrukets maskiner och tätortens behov i form av kraftvärme och bilar, bussar. För vad hade alternativet varit? Jo, det hade varit ett avfall som på något sätt inte tillgodogörs. Därför ser vi en råvara, om den hamnar som drivmedel i en traktor eller i stadsbuss nummer 3 här i Helsingborg. Vi får ju välja att säga att på totalen genererar den hållbar samhällsplanering. Sen kan man bara indikera och förstå och inse egentligen att varför vi kanske börjar köra bussar på gas. Det handlar om att vi hade den här affärsmodellen. Det fanns ekonomi och helt plötsligt kunde vi skala upp en biogasproduktion för vi hade en avnämare, vi hade en efterfrågan på den biogasen som tidigare hade varit att du måste köpa en gasbil för då kan vi producera mer gas. Helt plötsligt hade vi ett antal gasbussar i Skåne som faktiskt var en potentiell avnämare. Så därför hittar man en avsättning och ekonomi kopplat till den. Och med de orden så tänker jag att vi börjar runda av, Torleif. Vill du tillägga någonting eller känns det som att vi börjar? Jag tycker vi har belyst, med hjälp av frågorna har vi belyst den här problemställningen. Och givetvis så finns det mycket mer att säga, men jag menar det får bli vid andra tillfällen. Och på den här slutbilden så står mejladresserna till mig och till Mikael, så är det någon som är intresserad av att ställa fler frågor eller föra en diskussion, skicka gärna ett mejl till oss så svarar vi. Gör hemskt gärna det. Ta den chansen, vill jag verkligen säga. Och innan vi rundar av helt så vill jag tacka er så hemskt mycket för att ni var här och så generöst delade med er av er forskning. Tack för det. Och jag vill också passa på att säga till er som lyssnar och tittar just nu att om ni är intresserade av att ta del av ytterligare forskning, vilket jag absolut tror att ni är, så kommer vi nästa sommar den 7 till den 10 juni arrangera Our Future City, som man enkelt kan beskriva som ett slags forskningsbaserat mini-Almedalen här på campus Helsingborg, där både Torleif och du Mikael kommer vara med. Så ta hemskt gärna chansen, notera de datumen 7 till 10 juni, Our Future City, arrangerat av Lunds universitet under den stora stadsmässan H22 som sker här i Helsingborg. Då. Så får ni chansen att lyssna på de här fantastiska forskarna igen. Stort tack för er tid och varmt välkomna till de resterande samtalen den här veckan. Tack så mycket. Tack. Tack så mycket. Tack.